Nej men, tjena och välkommen till en ny video på min lilla YouTube-kanal. Idag ska jag vila en speciell dag. Idag fyller faktiskt min bästa vän i år. Han heter Filip. Grattis Filip på din födelsedag. Hoppas att du får en fantastiskt bra dag. Hoppas att du har fått mycket bra presenter. Och därför en god tårta också. Jag tänkte börja först att ta en liten sån här. Här heter en giffel. Kan jag giffel för dig? Så att vi går in. Det är väldigt giva. Just. Nice. Ta sista tuggan. Ja, jag tänker också skicka iväg en musikhälsning här om jag må leva. Kör vi. Leva, ja må du leva, ja må du leva ut i hundrade år. Ja visst ska du leva, ja visst ska du leva, ja visst ska du leva ut i hundrade år. Ja må du leva, ja må du leva, ja må du leva runt i hundrade år. Ja visst ska du leva, ja visst ska du leva, ja visst ska du leva runt i hundrade år. Ja må du leva, ja må du leva, ja må du leva runt i hundrade år. Ja visst ska du leva, ja visst ska du leva, ja visst ska du leva runt i hundrade år. Grattis Filip på din födelsedag. Ett fyrfald liv för Filip. Hipp hipp. Hurra. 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 Bara bam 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 bam. Nej men ni får hoppas att ni har en trevlig dag ute i världen. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.